Hej, mitt namn är Anas och jag ska redovisa min labb 2 på IK 2019. Labben gick ut på att man skulle fixa en enkel app där det är möjligt att kunna skicka sms, mail och det är möjligt att få notifikation också. Och här på rad 29, här kan vi se mina variabler som jag deklarerat då. Och det är edit text title som ni ser det genom id text titel. Samma sak om jag vill ha en id text för message också. Och på rad 34 har jag överskuggat på return boolean ifall det är sant. På rad 42 här 40 har jag public void central 1 då det ska visas, och det här det innehåller har jag mina variabler string title edit text genom att få texten genom att skriva get text to string. Här ser jag min tut. Och här har jag min notifikation new notification compat bilder, och det hämtar vi genom här appens channel 1 genom id. Här har jag också en raw bild. Den här bilden kommer inte synas eftersom den vid en egen bild som vi har tagit, så den syns inte så bra. Och här har vi på rad 48 har vi lagt på att ska prioritera high eftersom det är det vi vill se liksom. Och det här är ju kategori message. Här har vi lagt in skojskul bara, vad ska synas. Och här har vi lagt på en vibrate så att det liksom ser styrkan på skrivet. Styrkan på vibrationen vi har fått in. Och här har vi, kan man se, hämtas genom id1. Och sen här för kanal 1 liksom. Och här samma sak på send to channel 2. Det enda som skiljer sig är att vi har lagt prioritering på low. Och här har vi liksom vibrationen har vi sänkt lite. Så när det ringer eller smsas så är det vibrationen höjs inte så mycket. Och det är den här på rad 72 bildmetod som tar in allt det här alltså. Alla konfigurationer. Och samma sak här också. Här hade vi på id1. Här har vi på id2, så den tar oss på kanal 2. Här har vi vår public void sms-plattform. Och en knapp sms-klass som tar oss tillbaka. Okej, så om vi kollar vår meny här. Här har jag alla våra grejer. Här har vi en Bluetooth bild i menyn. Och vi har lagt den på fram. Så den ger plats till vanliga menyn. Vilket är labb 2. Och vi har lagt den på en show action på never. Här är det samma sak, har vi lagt också i mina intressen, och inom mina intressen en item har vi lagt en item med mina intressen, och den visar oss att man kan välja igenom ifall man vill gymma, kodning och gaming. Och de är mina submetoder. Sub-items skulle jag säga så. Och om vi går in på sms-klassen. Här har vi vårt på rad 23 har vi vår encrypt på sms layout. På rad 28 och 29 har vi vår text message och iPhone-nummer. Bara 34 har vi liksom en knapp för att skicka liksom. Så när man skriver så ska man skicka knapp, och den måste ge en permission till granted. Om inte den här permissionen ges så använder man den här request-kod. Det är en kod man begär för att kunna liksom tala om liksom. Den får granted liksom. Eller denied it. Om den accepterar eller inte. Och sen har vi på 46 har vi en my message metod. Och där användaren kan lägga till ett nummer
eller ett textmeddelande. Och get text to string trim. Om det inte funkar textnummer equal, då använder man då ska man köra en sån här meddelande för mobilnummer, för meddelande, och set increment 0, och deliver entertainment är på 0 också. Och när man har lagt in nummer och meddelande så ska vi ha en toast här, så det ska stå skickat. Annars om det är något fel på formulären så ska den här texten kommer vara vanlig och ange ett nummer eller meddelande. Och samma sak här också. Här och på den här kollar det, här skillnaden från det där, så här kollar det på tillåtelse för att skicka in koden. Och då har vi lagt in en variabel som heter request switch. Annars har vi lagt request code, annars har vi använt en switch case. Och om granted blir så, om granted är högre eller lika med, så ska den permission granted. Om mindre, då ska man ta den här, använda den här toast make this, då ska det dyka upp det här, det saknas tillåtelse för att den här tjänsten. Och här har vi vår hemknapp för att kunna ta oss tillbaka liksom. Och det är liksom vår main aktivitet. Och sen här har vi vår klass för och här har vi email, och det är nästan samma sak som sms, men här har vi lagt till e-mail har vi lagt in ämne och text i messenger som man kan skriva liksom. Och här har vi våren att den ska hitta text i mail, ämnet och text i messenger. Och vilket kommer ifrån vår layout. Härifrån. Så härifrån. Här kan man se vilka koder jag har skrivit och så. Och här är text id, här har vi på mail. Sen går vi tillbaka till mail. Och här har vi skapat en metod som heter skicka mail. När användaren trycker på skicka mail, sen har vi med hjälp av en on-click metod. Sen har vi gjort en private void på skicka e-mail från den här on-click, eller från skicka mail här, den här precis. Sen har vi lagt in en mottagarlista. Yani man kan liksom skicka in den mailen 2 olika personer. Och här har vi lagt in på, här till exempel, och den då splittrar e-mail på e-mailadresserna. Sen har vi lagt in en string för ämne och så id från här, från precis därifrån. Sen har vi en string med exakt samma sak, och sen här också har vi våra samma sak, mail och subject och text. Här har vi våra intents då. Ja. Och sen har vi en användaren får möjlighet att välja genom en standard app eller en Gmail. Ja. Och sen här har vi vår hemknapp som ska ta oss tillbaka till vår main activate class. Och nu ska vi kolla om programmet funkar, så ska vi trycka på run. Så det här kommer ta lite tid, men vi gör det bästa vi kan av situationen. Hoppas det funkar liksom. Det ska ju funka. Kan ta lite. Ja, den dug. Så den börjar så liksom. Det tar lite tid. Tålamod ska vi ha här. Kom igen.
waiting for target device to come online. Snälla. Ja, den här fastnat så vi måste börja om. Köra om. Ja, det brukar hända så här. Det hände mig förut också när jag skulle starta. Ja, jag tror jag behöver så att rensa datorn här snabbt. Okej. Så rensa den. Nu ska det funka i alla fall. Förhoppningsvis. Egentligen ser det ut så här. Här har vi vår send channel 1. Den här frekvensen här. Sen där under har vi våra send to text message och send to email. Sen har vi vår titel och message där. Yani ämnet och allt där. Och här de här för send to channel 1 eller channel 2. Så vi kollar om det har kommit. Nej. Det kommer. Någonting borde dyka upp här. Oh my god. Otur där, så jag vet inte faktiskt vad vi ska göra än att bara vänta och börja om liksom. Ska vi se om vi har tur här. Så nu är allting perfekt och så. Efter 10 år här kan vi skriva titel och skriva hej. Skriva hej bara. Så skriver vi message. Här kan vi välja vad gör du. Ska vi skriva. Spelar ingen roll vad vi har skrivit där så länge det kommer upp bara vad gör du. Sen här ska det dyka upp. Så här ser man att det dyker upp en hej och sen vad gör du. Sen där kan man se notifikationen. Här, där kan man se. Den är borta. Så där funkar för oss. Och sen nu ska vi skicka till sen 2. Men här, där dyker det upp. Och inte vet det som ett meddelande, precis. Det är det som skiljer sig från 1 och 2. Så nu ska vi skicka ett meddelande. Och sen här, där har vi vår item, Bluetooth item. Och sen här har vi vår dokument med substitut 2.
Labb2 och sen här är mina intressen med subinter. Sen message. Sen här kan vi skriva 07366. Jag kan ju skriva så något. Sen vi kollar om det kommer upp. Sen så kan det stå skickat, ska det stå där. Vi måste acceptera. Hello, så är det där skickat. Så nu vi måste gå tillbaka till våra meddelande och kolla om vi har fått något meddelande. Vilket förhoppningsvis vi har fått den. Så där skriver så det var jag skrivit precis. Så smset funkar. Nu ska vi kolla vad mailen funkar då. Vi tar oss tillbaka till menyn. Jag stryker meny där. Ska vi send e-mail. Här kan vi skriva bara något. Hotmail.com. Skriva en till också om man vill. Julian@gmail.com. Sen här måste vi skriva ämnet. Test ska vi skriva och sen skriva bara något där. Så vi får se om det kommer. Och det är sista steget. Vi får se om det kommer. Skicka. Ska det stå. Sen kan man välja en standard app mellan de här två. Och då väljer vi Gmail. Och jag måste kunna logga in för att det ska ta med den. Men jag är redan inloggad. Eller vi kan prova logga in på nytt. Google. Så. Okej, kolla om jag loggar in. Check in info. Så ska vi se om vi har fått en sms här. Vi måste acceptera allt det här eftersom det är första gången vi gör det. Vi måste ge en tillåtelse. Accept. Okej, just. Vi testar den igen. Här kommer det upp i alla fall. Och där har vi tryckt på den. Så där kan man se vad jag skrivit. Ämnet, där kan man se vart jag fick. Och vilken inloggning det var som jag loggade in på. Och sen de här två mailen som jag skickade in. Så de här två ska få in den här ämnet här. Test Labb2A och sen där är själva messenger. Ja, och det är bevis på att allting funkar. Tack så mycket. Det var allt för mig.